Herregud. Snälla nån. Hörde ni det där? Vill ni höra när jag visslar? Okej, det här är nyheter. Kolla där, idag ska de visa er nya nyheter. Inte på alfan.com.se. Om ni har Instagram, gå in på Alfani och följ honom. Han har 611 följare. Det är sant, han har 111 följare. Alltså, vi såg en fjortis som gick förbi. Och muskelös människan, alltså, jalla. Jalla Habib, alltså.